Jag ska lösa den här ekvationen exakt. och Det jag ska ta med mig när jag börjar här är att talet x måste vara ett tal som är större än 0. Eftersom att jag tar lg på det. Jag söker alltså exponenten till basen 10. och det finns ju ingen... Exponent som gör att 10 upphöjt till den exponenten blir 0. Så x får inte vara 0. Utan det måste vara ett tal större än 0. Så Då kan jag lösa den här på lite olika sätt. Jag kommer att lösa den på ett sätt. Jag använder mig av den här logaritmlagen. Så att jag får lg x upphöjt till 2. är Lika med lg2 stycken x. Tar 10 upphöjt till det här och 10 upphöjt till det här på båda sidor. Det vill säga Lg tar ut varandra eller Lg försvinner. Så jag får X i kvadrat är lika med två stycken X. Subtraherar 2X på båda sidor så får jag X i kvadrat minus 2X är lika med 0. Faktoriserar ut ett X. Sådär. Och det här är 0 när x är 0. Eller när x är lika med 2. Och Det här är en falsk rot. Eh, x är större än 0. Det visste jag ju. Så att jag har bara en lösning och det är x lika med 2 på den här.